Vi ska börja med en svensk, delvis svensk bil i alla fall. En Hult Hiri som du har känt lite extra kärlek för. Mm. Eller? Ja, ja, jag är lite så här exilsmålänning. Men det här är ju en småländsk från Hult. Det var en mekaniker som heter Mats Svanberg som hade Hult, eller som hade en Austin Healey. Ja. Och han ville inte förstöra den på racerbanan, så de göt av den bilen och gjorde dessa bilar som kit cars. Okej, och döpte dem till Hult Healey. Den är byggd på mycket Volvo-delar. Ofta sitter det en vanlig B20 i. Och en glashuvudkaross. Ja. De som byggde som tävlingsbilar, för de körde ju riktiga tävlingsserier med Hult Healey. De var ju, där vägde karossen 50 kilo. Oj. Vilket är rätt bra jobbat på den tiden. Men det är inte kolfiber vi pratar om. Så att det, och då är den fortfarande rigid och bra i chassi och kaross. Så, den är snygg, eller hur? Mm. Den blir 14 cm bredare för att husera Volvo bakaxel och framvagn. Så det är en stabil liten pjäs. Väghållning funkar och ja, körglädje. De är jätteroliga att köra. Och de blev ju framgångsrika som en racebil. Jaha. Så att man kunde köra hela serien med dem. Hade man en hel klass för? Man är en hel klass för Hultbilarna. Okay. Okay. Osäker på hur många just racebilar som byggdes. Men jag vet ju att i alla fall att fram till då 1990 så byggdes det ju 35 sådana här byggsatser. Som folk fick bygga upp själv. Och sen byggde de ju 4 bilar själv då. Okay. Så den är inte så jättevanlig. I den här sitter ju en rätt vältrimmad B20. Så den är borrad till 2,1 liter istället. Det sitter en lite vassare kam i, men inte så att det tummar på körbarheten. Så den går ju att bruka och köra som vanligt. Att du behöver inte varva ihjäl den. Utan den går. Vad är det för stolar i den här då? Någon som känner igen det? Mm. Påminner lite om PV, men osäkerhetsklädda. Men instrumenten är 140 Sport. Ja. Kan jag backa lite för att se på instrumenten igen? Det är mycket 140 delar. Jag tror framvagnen är också 140. Mm. Ta ett steg till. Mm. Där hade vi lite instrument. Mm. Volvo Sport där instrument ser ut. Ja. Ja, kul! Har du åkt en sån här gång? Nej. Nej, jag hade velat göra det. Just den här är ju inreggad då som ett ombyggt fordon, så att den heter ju OSPEC 1986. Ja. Vilket jag tycker den borde ju säga när den är byggd. Men ett välbyggt exemplar. Ja. Jag tycker den har liksom lite den här engelska charmen, fast den har ju en Volvos tillförlitlighet med gott om delar att få tag på. Den här trenden med kit cars och så, är en svensk företeelse eller finns den internationellt också eller? Alltså, Sverige är ju erkänt bra på att bygga bilar. Vi är ju uppmärksammade i, till exempel i USA, för att det vi bygger är ju ofta väldigt välbyggt och inte så uppfuskat. Så. Om man får bygga kickcars här, det får man inte i våra grannländer, och i Tyskland och Danmark och Norge. Men det var ju någon gång på slutet 60, början 70 man fick bygga beach buggies. Sen så ändrade man på reglerna och så under 15 år fick man inte bygga något. Mm. I Sverige? Ja, och sen kom det tillbaka igen, och det var då när vi var unga som det blev så här beach buggy boom på 80-talet. Mm. Och de här byggs ju också på 80-talet, så man luckrade upp reglerna igen. Tack för det. Den är ju en riktig sån sommarbil, va? Ja. Den är ju väldigt prisvärd jämfört med en riktig. De riktiga Austin Healey 3000 kostar ju ofta mer än det dubbla. Så på så sätt är det ju lite coolt och så inte så umtålig. Mm.